Driver! Ja! Driver, vi måste gå till båten. Har du din pistol? Very good. Nu går vi. Det är en båt! Den har fyra hjul och däck! Det ser du väl? Ja, den har byggt en bro där. Ja, men nu går vi dit då! Men hur ska vi... Den här båten är... Bilbåt... Bilbåten! Den är ju... Krasig! Det löser vi sen! Okej, nu går vi! Aj, aj. Tomte. Nya vapen. Jag hittade en mussa. Jag tycker det här var väldigt behärlig, ja. Dåligt. Nu tycker jag vi går bort till bilen. Var, har vi var parkerar vi bilen? Här borta. Vart då? Hit bort, okej. Okej. Okay. Kom hit!
Vad tycker den här bilen för ögonen? Det har ju alla. Nu måste vi gå ner. Det luktar fisk! Hitta ingången. Jag tycker det luktar lite fisk här. Vad tycker du? Jag tycker det luktar fisk här. Jaha. Här är det. Fisk innehåller 93,85% vatten. Tycker jag. Och finns mat. Det står där. Mat. 1723. Det blir bra. Är det lite gammal långt hål nu alla? Det kan ingen du ha. Vi ska den här vägen. Höger. Nej, det här är höger. Den här var väldigt fin i alla fall. Jag ska behålla den till nyårsafton. Vi har inte nu. Jag ska ha maten. Hör du? Ett monster! That's his own head. The little faggot got his own jet airplane. The little faggot, he's a millionaire.